ju så jävla härliga idag. Vad namn nu? Jag har fått en ny plats alltså. Ja, man, vi bestämde det åt er. Så är det bara. Jag sitter på den här sidan alltså. Ja. Det är helt otroligt. Men du är bredvid mig alltså. Boom. Tjämanen, läget? Har du fått fisket? Ja. Värsta morgonen igen med hunden, alltså vi handlar om magsjuka. Oh, what the fuck? Det är så jävla jobbigt, han har haft det i tre dagar. Det där låter stökigt alltså. Jag har skjutit hit. Ja, men Ace har varit sjuk i tre dagar nu. Dyr och bajsa överallt. En bomb hela tiden. Alltså där brukade du sitta back in the day. Ja, det här är min post alltså. Ja. Erik snodde den. Erik snodde sönder den där alltså. Nu är jag tillbaka. Ja. Jag tippar och satte mig. Det här är prime spot för att bli harassed av mig också. Alltså. Just fan. Nu slipper jag. Sitter konstant här. Ja. Det var sitta på stolen där borta inzoomad istället. Ja. Jag får inte vara i rummet. Men det är så här, när man vill komma lite så här bort mot Nico där och då måste man man måste in. Är det något som händer? Vad yeah, you know, I come from Australia. I think speaking to you Björn and David, obviously one of the things I don't want to come with is the know-how of doing things better. We didn't really do things perfect in our team. We were just lucky a lot of times with the timings in how we read the meta. So I just want to learn how you guys do things and do it your way and then adapt in that way. So just so you know that I don't want to come in and change stuff up. Just really, really impressed with the setup. Honestly, I think at least from where I come, you are maybe five steps ahead in how you practice, prepare, working with Danny, spoken a little bit with him as well. So just really excited to get going. I think that, as you also said, and as Jonas said, I think we have the possibility to like dominate a lot of teams, be the best in the world. I've tried it with different lineups, and I don't think it's necessarily the hardest thing. I think if we get one success, it sort of just gives you a confidence that just moves forward, right? So I think if we just work hard in the beginning, obviously I have a lot of things to learn with the communication. But we can really, really do crazy stuff in short time. I really believe that. Vad säger du, Anton? Han läste precis upp quoten jag skrev om LeBron James. Jag ska se om han analyserar den. What's good, Jonas? This is historical, man. Fucking historical. You happy? I am happy. Didn't leak? Didn't leak. We did great. The whole team did great. Didn't nice. Leak. It's fantastic. Nice. No, I want to fucking win. I want to yeah, fucking boy. Win. This is... När börjar presskonferensen, Debe? Alltså jag skulle klippa mig idag, Martin. Alltså. 2 klockan. Klockan 2. Jag skulle klippa mig idag klockan 3. Uh-huh. Kan du lösa det, Martin? Men alltså, ska vi göra jag har varit hitkallad så nu kan jag inte klippa mig. Alltså. Ska jag klippa dig? Ja, jag behöver en kutt. Fredde klippar dig. Ja, jag klippar dig på content alltså. Mm, jag behöver det. Jag kan göra det. Du kan inte göra det. Ja. Alltså, jag tror det är bättre om jag hade haft mitt långa hår nu. Alltså. Loki hade Fredde gjort ett bra jobb alltså. Det tror jag definitivt. Congratulations, Nikolaj. Nice to see you. Nice to see you in another jersey. A little bit weird for me to see, but nice. Nikolaj, can you try to put in some words in what was the decisive factor for you to make this move? Yeah, thank you, and I think the colors look good on me, so thank you. Yeah, I mean, there was a lot of decisive factors in this. So I've lived in Sweden for a long time, and there's been a lot of, I would say, not stress, but there's a lot of time that goes into going back and forth between Denmark and Sweden. And as I've touched upon a little bit, I think that the energy that takes is just something that I could put elsewhere into becoming a better player. And I think that opening up that possibility of me having more time to
what can you call put into the training hours is a big factor for me, other than just looking at the setup. Didn't even have that big of a knowledge when we started talking together, just knew that they were investing in the same things that I believe in, and I'm so surprised, positively surprised about the setup here, and really think that I've landed the right place to elevate myself to a new level. Even though I might be old in Counter-Strike, I'm only 25 years old, and I don't believe I've hit my peak in individual performance, and I think that the team, everybody knows they're really talented, right? Everybody knows that the sky is the limit, and I hope that I can bring that experience and, what can you say, know-how on some elements, and then yeah, the performance team take care of the rest. But yeah, I think that that was probably the most decisive factors, mainly as time efficiency, not having more time to relax or like chill, but to actually get better. King. Alexi. Vad kul det var när ljudet blev funkar. Ja. Jag sitter och pratar bara med. Jag var inte tänd och chatta med någon. Hampus, jag och Fredde skrev oss. Ja, ni var inne och... Alltså, jävlar vad... Alltså, jag hade ju fått... Fan, kolla här hur mycket färg han har. Satan, min skärm är typ död jämfört med min. Alltså, det där är ju... Shit, hur mår dina ögon? Kolla, pricken är fel. Den är off. Det är därför jag inte ska ha den. Kan man inte ändra den lite? Jag tror man kan flytta den. Ja, du kan flytta den. Finns det någon fördel med att ha den? Men tänk dig, vi kan hitta sådana line-ups med granater om du har pricken där. Alltså jag skulle tycka, jag blev solbränd av Devils skärm alltså. Ja. Det där är fan. Det är därför de blev utbränd. Boom. Jättehäftigt. Det är inte kul. Nej, det är ju kul. Det är kul. Det är jävligt kul. Men det låter ju helt... Hail with it, Danny. Hail with it, Danny. Hello. Men det är öa. Det måste ju. Ja, det är... Har du sett flera flödbollar på ett flera flödboll för? Det är den svåraste. Alltså. Har du sett Preben? Lille Preben. Lille Preben. Världens sämsta coach börjar med någon sorts språkmobbning direkt. First välkommen. Day. Fett nice språk. Jag mår typ en bjärn jag mår. Vi gillar också att lämna så typ såhär. Lämna en skrik och lämna och sen backa. Ja, just det. Den är lite roligare. Vi börjar med B. Okej. Okay. CT höga. Ja. Och bara höga. Oil. Tvåan. Men vi började med att säga vi tog bort siffrorna, eller? Nej, inte på den här. Tvåan är tvåan. Ja, tvåan. Bulletåg. Bulle. Det är en bulle där. Ja, hela det här, hela det här, det här är bulle. Är bulle okay. Bara. Bulle. Right. Och bakom kanelbulle. Uppe bulle. Ja, uppe bulle bakom det tåget, eller? Vad heter det uppe på den där grejen där? Heter det också bulle? Man skulle nog säga bulle. Alltså, nere bulle. Bulle, om de kommer från längd och säger att de är ute längd. Ja. Tåget är ju bullefärgat. Ja, liksom. Och sen så här bara, right. Bulletåg, bakom yes. Bulletåg, framför bulletåg liksom. Låga tåg. Yes, låga tåg. Rops. Rops, ja. Alla vinklar där. Ja. Flusha. Yes. Snajdan. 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 Summit. Device. Device. Det stod där mot oss en picka. Det är sant. Du dödar mig här alltså. Det är ju Rops i vårt lag alltså. Men det är sjukaste pussen det där. Alltså. Ja. Du dödar mig här och jag bara, vad fan är han? Han är över mig. Ja, alltså, det där. För jävla Hampus ville alltid sätta sig på device efter ja. Det alltså. Ja, och sen är Summit. Summit, ja. Ja, på låga tåg bara typ. På låga tåg. All right. Och höga, det är bara... Ja, höga, låga. Höga pigen. Brown house. Ja, överpop bara. Överpop, pop. White Halls duschen liksom. Ja. Här är Tabs. Shout out. Eller hur, den call-outen har vi gjort jättemånga gånger. Ja, exakt. Ja, exakt. Jag tänkte att save Tabs. Ja, exakt. Tabs. T-Main. Mm. Olof. Ja. Blåa och gröna. Men ibland så säger vi sexan också. Det, när det är stressigt och sådär sexan kan det bli... Sexan är alltid gröna va? Speciellt jag. Vet, det kan det vara sex eller vår sex. Ja visst, det blir rörigt. Det kan bli blågröna. Ja, blågröna, men det kan bli inte sexor. Blågröna och röda. Olof.
Ja. Sandwich. CT-kod. Yes. Bakom gröna bara. Aldrig. Vi har inga speciella calls för något hörn här eller något sånt. Server eller något. Ja, det är typ server. Server, ja. Kallar vi inte röda femman eller? Jo, femman. Femman. Backline. Gamla. Ja, GB, gamla. GB. GB. GB kommer att vara ett sånt. Cold Zero. Cold Zero, Cold. Ja. Och stop sign. Stop sign. Camera. El. Popvägg. Ja. Ton. Boostad länk. Typ. Och mid-sight. Ja, mid-sight liksom. Ja. Det är typ samma. Alltså. Ja. Nice. Det är några Karl som är ibland. Det är typ popväggen kallar vi för gulan, för den var gul. Mm. Annars, vad fan var det med? Det är typ samma.